brother soul. Right on the line. When the tears are done for crying and the world is turned silent, so when the clouds above departed, you'll be right here with me. Tack. Välkommen fram, Edgar. Edgar sökte i Stockholm och imponerade stort på juryn med sin sång och sin personlighet. Feel that beat of love. Jag ska bara komma och hämta. Varsågod, Edgar. Tack så mycket. Grattis. Tack. Grattis. Ha så kul. Det jag vill visa idag är väl så gott det går vad jag kan för någonting. Tyvärr blev jag sjuk i tisdags. Så, och jag är inte helt förbi det, men jag ska ändå försöka att tuffa mig igenom. Fryser du? Jag är lite förkyld fortfarande. Så det går okay. Blir det mer Michael Jackson nu? Nej, faktiskt inte. Nu blir det Stevie Wonder. Isn't she lovely? Oj, lite få legender. Det är stora skor. Ja. Varsågod. Jag ska bara ta. I can't believe what God has done, given life to one. But isn't she lovely, made from love? Tack. Vi ska snacka ihop oss. Ni får stå kvar på scen. Jag tycker det är ganska dåligt. Jag gillar inte Acapella alls. Edgar. När man stod och väntade för beskedet så fick man lista ut om man skulle gå vidare eller inte. Jag tror mina chanser ligger på 5 just nu, i nuläget. Och det är ändå bra chanser, det är 50-50. Vi får se hur det går. Ni på den främre raden. Er idolresa fortsätter. Grattis. Bakre raden, tyvärr. Er resa tar slut här. Jag är glad, kan jag lova då. Men det är vad jag är ingen sån där som går runt och tjuter och gapar och skriker. Även om jag kanske gör det inombords så är det bara så att jag uttrycker på ett annat sätt. Ja, vi litar på att Edgar är glad att han är vidare. Men på andra sidan flödar besvikelsen. Jag vill lära fett mycket, alltså jag vill lära så mycket och det kändes så bra liksom. Och alla mina kompisar och mina föräldrar var jättetankade. För Beatrice tog drömmen om Idol slut. Hon tog det slut liksom. Och det var fler som var riktigt ledsna över att släppa Idol-drömmen redan ikväll. Det känns konstigt på något sätt, jag var så inställd på att det kommer gå bra eller så. Och sen så gör det inte det. Jag hade jättegärna gått vidare. Kom hit. Jag skulle vilja citera Nelson Mandela här faktiskt. I never lose. I only win or learn.